Ha en bra Halloween, pojkar. Åh, jag älskar Halloween. Jag med. Hej, hej. Hej, hej, ungar. Vi ska gå in i det där huset. Nej, ni får inte gå in dit. Jag har hört att det är en förbannelse i det. Vad menar du? Det är en för lång historia. Men ingen kan komma in och ingen kan komma ut. Men hur ska man kunna komma in om man inte kan komma ut? Tokiga gubbe. Nåja, nu har jag i alla fall varnat er. Glad Halloween. Tack så mycket. Tokiga gubbe. Kom nu då. Ja, jag kommer. Vänta på mig. 15 sekunder senare. Hallå, ingen kommer ju. Nej, men kolla, jag tror jag ser en nyckel där. Jag har nyckeln. Bra. Nu testar vi att öppna. Jag håller med. Wow! Åh, vad hände? Dörren stängdes. Gud, och det märkte vi väl. Jag vill gå hem. Kolla, det är något som glänser där borta. Tack för den. Wow. Den här är säkert värd en hel del. Kom nu. Vi kan kolla runt lite. Det är ju ingen som bor här. Okej. Okay. Kolla, en källare. Wow. Vad sjutton var det? Vi kan dra nu faktiskt. Seriöst. Okej. Vadi? Kom igen, dra nu. Skynda, vi gör oss här. Vi kan använda de där plankorna. De ser oss inte. Vänta, det är myntet. De vill ha tillbaka myntet. Ja, det är det de är ute efter. Den är så nära dit den ska. Vad bra. Nu ger vi järnet. Kattish. Vilken full träff. Jag ska lägga tillbaka det nu. Kolla. Va? Vadi? Jag tror han vill ha det. Men tjena brorsor. Var ska ni då? Hem. Just det. Ingen mer Halloween på oss idag. De är säkert lite trötta bara.